presentera En midsommarnattsdröm av William Shakespeare. En radioteater i två delar. Första delen. Hertig Theseus satt på sitt kontor i slottet och arbetade när hans dotter Mia plötsligt kom in. Mia, där är du ju. Pappa, jag vill gifta mig med Lysanne. Du har sagt det många gånger, men du vet det är jag som bestämmer. Och jag bestämde att du ska gifta mig med Daniel. Jag vill inte, jag är kär i Lysanne. Kär och kär, dagens ungdomar. Vad är det här för svammel? Nej, det är jag som bestämmer. Jag bestämmer, låt mig jobba nu i fred. Jag har ett möte och jag måste gå på. Mia lämnade besviken sin pappas kontor och träffade sin älskade Lysander utanför slottet. Hej, jag älskar, varför ser du så ledsen ut? Han sa nej, varför sa han nej, varför får jag inte jag gifta mig med den jag vill? Jag har en idé, vi rymmer. Va? Vi rymmer och gifter oss. Okej, då gör vi det. Mia och Lysander började planera hur de skulle göra för att rymma. Medan de planerade kom plötsligt Mias bästa kompis Helene förbi. Hej Helene. Hej. Hej min vän, vad är det? Jag är kär i Daniel. Jag vet, det är väl bra. Nej. Han och dig. Vill du veta en hemlis i Sander? Och jag ska rymma. Är det sant? Så då kan han bli kär i dig istället. Jättebra. Älskling, jag måste... Vi ses på natten. På det hemliga stället. Ja, hejdå. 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 Helene, jag hoppas att Daniel blir kär i dig istället. Det hoppas jag med. Du är min bästa vän. Är du med? Det är hemskt pappa nu. Ta hand om dig. Också. Vi ses. Hejdå. Helene stod kvar och tänkte för sig själv. Tänk om hon också kunnat rymma med sin älskade. Precis som Mia och Lysander. Plötsligt stod han där framför henne. Daniel. Helene, jag hörde att Lysander och Mia ska rymma. Är det sant? Ja. Vad då? Ska jag följa efter dem? Då följer jag efter dig. Nej, för inte efter mig. Varför? Daniel gick hem för att packa. Han gjorde sig redo för att följa Mia och Lysander ut i skogen. Och Helene, hon följde efter Daniel. På en annan plats i staden hade ett gäng med skådespelare samlats. Okej. Okay. Är det här som ska vara med i teatern? Här. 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 Okej, bra. Vad ska vi göra? Vi ska spela en pjäs och underhålla på olika bröllop. Så att vi kan tjäna lite pengar. Ja, just det. Vi ska spela den förfärliga tragedin om Romeo och Juliet. Fantastisk pjäs. Glad och rolig. Ja, det är så en idé. Vatten, du får spela Romeo. Okej, vem är Romeo? Han är den där modiga älskaren. Okej, det är jag bra på att spela. Freud, du får vara Juliet. Okej, vem är Julia? Julia är ju damen som Romeo är kär i. Nej, låt mig inte spela kvinna. Jag har ju fått skägg. Ja, men det gör inget, vi kan klä ut dig. Nej, men nej. Så bra, Bergman. Du får spela Julias far. Ja, jag vet att spela Ida. Ja, men nu får du spela Julias pappa. Nej, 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 nej. Bra, själv spelar jag Romeos mor. Snubb, du får vara Romeos kusin. Okej, okay. Allt för konsten. Bra. Så vi alla roller tillsatte. Vi ses i skogen imorgon och repeterar. Så långt. Okej, hej då. Hej då. Hej då. Hej då.
På en plats djupt inne i skogen, mitt i älvornas rike, sprang en liten älva fram och tillbaka mellan träden. Hej, hej. Det är jag. Hej, det är jag som är Puck. Jag som är Puck. Jag är tjänare till kung Obron. Han har råkat i bråk med drottning Alvida. Kommer det visst? Oj, bäst att gömma sig. Alvida. Svartfolket Obron. Nej, nu går jag. Stanna, ge mig bilden på hattigen. Nej. Jo. Nej. Jo. Vad ska du med den till? Ditt fel är, hela naturen blir i obalans när vi bråkar. Ge mig bilden då. Nej, det är min bild. Du skulle aldrig ha kollat igenom min telefon utan tillåtelse. Du får den aldrig. Aldrig. Det här ska du få igen för Alvida. Sluta, nu går jag. Jag orkar inte med dig längre. Hej då. Puck, var är du? Här är jag. Kommer du ihåg den lilla blomman öster om Vintergatan? Blomman, den magiska saften som kan få vem som helst att bli kär. Ja, det kommer jag ihåg. Jag vill att du hämtar den blomma till mig. Det ska jag. Jag hinner jorda runt och hit igen på 40-10 minuter. När jag får blomman ska jag stryka några droppar på Alvidas ögonlock medan hon sover. Det första hon får se när hon vaknar kommer hon att bli kär. Vilken bra plan! Ida, följa efter mig. Varför? Oberon hörde människoröster i skogen. Det var på väg mot gläntan där han stod. Men för älvornas kung är det inga problem att göra sig osynlig. Så han stannade och lyssnade. Ida, följa efter mig. Varför? Jag kommer aldrig bli kär i dig. Varför inte? Jag vill inte, du springer ifrån dig. Stanna, Daniel. Människorna försvann in i skogen igen. Och kung Oberon tänkte ut en plan. Aha! Jag ska se till att han blir lika kär i henne som hon är i honom. Här kommer jag med blomman. Bra. Ge den till mig. Jag ska retas med Alvida. Du ska få en annat uppdrag. Jag såg en pojke och en flicka från stan här alldeles nyss. Du ska stryka några droppar på pojkens ögon när han sover så att han blir kär i en flicka. Okej. Puck, din slöfock. Kan du göra det nu? Okej. Inga problem. Okej, bra. Jag måste hitta Alvida. En bit bort, på andra sidan skogen, dansade Alvida tillsammans med sina älvor. Kvällens sista dans innan nattens vila. Älvor, kom och sjung med mig nu. Jag vill sova nu. Dalmora lagt sina älvor små tal och bundit fast dem i svansen. Då sjunger hon sakta för älvor små tal. Det vackraste ord hon känner.
När Alvida somnat drog sig älvorna hemåt. När det försvunnit smög sig Oberon fram till Alvida. Han strök några droppar av den magiska blomsaften på hennes ögon. Den du först får se ska du all din kärlek ge. Jag har listat på del 1 av En midsommarnadsdröm, en komedi i 2 delar, skriven av Vivian Shakespeare, framförd av Lokklassen på Värnamo folkhögskola. Medverkade gjorde Göran Andersson, David Axelsson, Elin Breisel, Joakim Claesson, Barry Horton, Ellen Lindgren, Johnny Olsson, Gustav Palm, Annika Persson, John Salman, Alexander Bäckstrand, Thomas Backnäs, berättare, Anna Savilasti, manus och regi, Matilda Havemann.